Hejsan hejsan, vi är tillbaka igen då ifrån Schladming i Österrike och vi ser fram emot ett spännande andra slalomåk. Mycket folk alltid på plats i Schladming som brukar göra det till en fest genom att i flera timmar innan sjunga och dansa och vara på gott humör. Och riktigt gott humör är det naturligtvis nu efter första åket då det ju visar sig att det är dubbelt Österrike i topp genom Marcel Hilscher och Mario Matt. Vi ser bilder på de fem bästa. Det är ju Jens Byggmark på femte plats. Det är André Myhrer på en fjärde. Vi har tysken Fritz Dopfer som får försvara de tyska färgerna eftersom Felix Neureuther till slut diskades. Det var ju lite funderingar på det under första åket. Det blev så. Och Mario Matt Österrike ligger på andra plats som sagt. Och Marcel Hirscher är alltså den som leder tävlingen och gör det dessutom klart. 75 hundradelar före Mario Matt, men sen är det tätt. En ganska snabb bana med lite fler kombinationer, alltså hårnålar och vertikaler. Absolut. Då är det strax dags för det andra åket. Det är 7 österrikare, de är värst såklart. 7 österrikare med i andra åket, men sen har Sverige alltså 5. Det är näst bästa nation som tog den sista platsen och kan inleda nu det andra åket. Ja, det måste vara som en dröm att få starta i det andra jämfört med det första åket där han har egentligen aldrig haft något problem på vägen ner, utan det är väl det att han kanske åker lite grann för runt. Att han drar med i höften lite grann för mycket och då svänger han lite grann för mycket av den anledningen. Norrmannen som alltså gör sin fjärde start och åkte ur i alla tre tidigare. Ja. Oj, vad han drar ifrån. Han har fått smak på den här poängen. Han tog vinterns första poäng för 2 dagar sedan och nu knäpper han några till här. Det ska sägas i branten och ner så är det ungefär avstånden ligger på drygt 9 meter. 9-3, 9-5. Det är lite lurigt där den sista, ja. I den sista men vertikalen. Men en klar ledning. Visade ju Kitzbühel att han klarar av svåra förhållanden. Och nu tycker jag också att han får en riktigt bra start. Får iväg skidorna riktigt, riktigt bra. 17 före är 16 efter nu, men han har absolut kontakten fortfarande. Finns en chans i branten att han kan ta in lite grann. Och som vakt sagt, Kostlich visar ju också att det går att åka fort sista biten. Ja. Nej, han tappar lite till. 34 efter nu. Han är dock 2 där. Han tappar farten. Vi ser om han chansar det. Nej. 34 efter vid sista mellantiden. Här kommer Byggmark. Tiden är ute och han är in på femte plats. Och idag missar han inte chansen. Det tror inte jag. 46 före på start. 38 kvar i första. Stabilt och bra. Väldigt försam. Han tappat lite till. Han har grön skylt. 21 före Gross. Som nu är jättenervös där nere naturligtvis. Det kan ju vara så att det är hans bästa resultat på gång. Om inte Mats straffar honom så är det det. Ja, jag undrar. Matt mot Gross. Hinner Matt fram? Nej! Han missar med 700 delar. Och Gross är sämst 2 i tävlingen. Och han har nu noterat sin bästa tävling. Man jämför den bedrövliga slalominsatsen han gjorde i Kitzbühel för 2 dagar sedan. Halvsekunden i försprång på start mot japanen Yuasa. Man såg hur han tryckte igång så han behövde en 3-4 portar på för att få fart. 13 kvar. Ja, då ska han då gör han det bra om han tar Yuasa. Ja. Det är 9 kvar nu. Ja, men då har han en chans. Då har han absolut en chans. Ska Yuasa bli av med ledningen nu? Är frågan. Tiden ni ser där är hans. 1.43.51. Och så kommer ligget i. Hinner inte fram. Hinner inte fram. Nej, nej. Han är visserligen 2, men han är klart slagen. 46 efter på andra platsen. Ja. Dopp för nu då.
som trevängen ligger trea här. Ja, han imponerar på mig. Bra position, bra ingång och utgång i svängar. Ja, tappat lite men har fortfarande ett försprång på Stefano Grosso som leder. Väldigt bra in i svängen. Ja, det är en konst att vara försam, framförallt om man är van att kunna åka den linje man vill och kanske sätta i lite grann hårdare. Får alltså inte vara, trycka fast skidorna för hårt, utan får till det i branten här. Det finns ändå chans om man träffar rätt här. Fem före och nu nästan mellantid och nu är han 80 igen efter. Oj vad han tappade mycket där. Han är bara åttonde man där vid mellantiden. Oj, ja, oj, oj. Det är ingen snack om att han har problem när det blir lite gropar. Då får han inte det tag som han behöver för att åka fort. Ska vi riva hela haket? Så klart! Så om alla vill ha mer skit? Så klart! Ej, så klart! Så klart! Bueno, ¿y qué te pareció esta forma?